Hej Rafael. Hej på dig du. Välkommen till stan. Ja, tack snälla. Hur länge blir du här i stan idag? Jag ska vara här till klockan 7 och sen drar jag hem till Göteborg. Göteborg gör det? Ja, jag åker hem. Jag ska åka ner till, jag ska träna imorgon med de blåvita veteranerna. Träna klockan 10 imorgon. Okej. Och sen ska jag åka ner till sommarstugan. Jag ska inte se Göteborg och Åtvidaberg fast de spelar på Göteborg. Utan jag åker ner till sommarstugan. Det är ju långledigt så det är bra. Ja, jag förstår. Vad tycker du om den nya affären här? Den är god nog? Om den... Den spelbutiken här, det är bra. Ja, det är fantastiskt fin alltså. Det är helt underbart. Jag vet att de har en i Karlskoga som jag var i för några år sedan. Okej. Och jag var ju här då. Jag jobbade ju på Tipstjänst en gång i tiden. Och det går ju inte att känna igen den butiken som var då i mitten av 80-talet med det här. För det här är ju suveränt upplägg. Så det är härligt att se. Och också att de flyttar in tipsdelen hit. Så man slipper vara ihop med dem som ska handla andra grejer. Ja, just det. Vad sysslar du med eller står du inte här i stan? Jag jobbar sedan 25 år tillbaka med att ta in sponsorer till Svenska Handikappidrottsförbundet. Ja, okay. Och det är stort år för handikappidrotten i år, för det är Paralympics i London även för dem. Så ja, ja, just det. Sen jag har jobbat på Radiosporten i 29 år. Oj. Och ska åka till EM nu och gör bland annat 2 kvartsfinaler, båda semifinaler och final. Jaha. Så det ska bli kul. Och jag tror inte Sverige att klara dem som var gruppspel, så det är bra jobbat. För det är en tuff grupp, men sen är det nog stopp. Vad är det värsta du har upplevt i ditt liv? Det värsta? Du har vem? Nu ringer telefonen. Ja, kan jag säga att de kommer. Ja, det finns så många grejer som... Det värsta du kan tänka dig i den världen du har varit med på. Du har varit med så mycket. Ja, jag har varit med mycket. Jag tänker mig fotbollsmässigt så är det, ja, det, fotboll, ja. Är det nog korsbandsskada mot Norge. Jag fick 77 och även då jag fick avsluta det. Men samtidigt så har jag ju varit tur ändå att jag fått tjäna pengar på min hobby. Det är inte alla förundrat så att... Och de som har ont i, och mer ont än vad jag har idag kanske har spelat Division 5 och Division 6. Så att, jag ska inte gnälla för mycket. Jag tycker det har varit en toppenkarriär jag har fått. Vad ser du fram emot då? Jag ser fram emot just nu EM naturligtvis. Ja. Jag ser fram emot, jag har 3 barnbarn som jag ser växa upp. De är 7, 8 och 2,5. Det känns helt underbart. Det är lite extra bonus på ålderns höst när man har barnbarn. Okej, tack så mycket. För ingen orsak, ha det bra. Det går runt och titta lite igen. Lycka till till Göteborg. Ja, tack. Där har vi grabbarna här. Grabbarna. Hej på dig. Välkommen hit till stan. Du har varit ute länge på sjön. Ja, på stan. Ja, ja. Du har varit ute i Norge, har du inte? Har du inte varit i Norge då? Va? Stäng av. Alltså, ja, du. Har vi inte snackat än något? Nej, det är dåligt. Han har varit i Norge, vet du. Han är ju bagglandet här. Ja, det är bagglandet. Jag vill ha manus först. Ja, manus. Jag har ingen manus här. Jag har ingen manus. Jag är med på gymmen. Jag är samma länge. Ja. Hej, hej. Det är länge sedan jag såg dig. Det är länge sedan jag såg dig. Ja. Bryter du om framdeles? Du bryter om för? Ja. Bryter du hem? Bryter du av ännu? Ja, det går bra med bilden. Ja. Ja. Ja, men du, anbrytning har du hört på mig. Ja. Är det länge sedan? Ja, det är länge sedan. Ja. Det är min granne för Tingsgatan. Hur är läget? Ja, det är väl bra. I Tingsgatan, ja. Har du flyttat in i min gamla lägenhet? Nej, det har du inte gjort. Den går inte att bo i. Vad sa du? Går inte att bo där? Varför det? Jag bor i Fruntimmerna. Varför? Ja, men där ska du bo där. Fruntimmerna, du är rätt för Fruntimmerna. Där kan du flytta in dit igen. Vet du om att farparken, jag tog en ja, det minns jag. Annan sten när jag tog bandemän. Ja, jag vet, ja, visst fan gjorde det. Ja. Vad tid var det? Länge sedan? Ja, det var på 70-talet. Ja, det stämmer. Du var starkt i klypsten, ja. Ja. Många kilo väger sten, minns du det? Många kilo var sten? Jag tror han var med 10 kilo. Var 75 eller? 75 kilo? Ja. På en fin? Jaha. Får se klippa nu. Gör så. Nej. Fy fan. Det är... Wow. Så här du. Det är stål. Ja. Okej du. Du sa att du skulle träna ja. Ja. Hej Leif. Tjena Sven. Vart har du hållit huset nu då? Jag har varit borta ett par veckor. Är det mig du har stått av? Är det mig du har stått av? Jag tycker möta mig alltså. Ja, jag visste.
Det var kul att du säger det. Vi ska vinna boxen som du med har sagt. Ja, du, ja. Det är ja. Trevligt, ja. Vad tid passar det för dig då? Ja, det är... Imorgon? Ja, imorgon. Ja, då går vi massor samman du med. I skogen? I skogen ska vi göra. Den bästa, ja. Den bästa. Kan vi göra skogen där uppe, ja, uppe på vattentorgen? Ja, ja, visst. Det var en affär. Det är helt perfekt, helt perfekt. Det är en vigning här idag, förstår du? Ja, ja. Det är en... jag har Ralf Eström med er idag. Ja, han filmar han. Ja. Jag går runt och ser det. Ja, gör så samtidigt. Ja. Det är trevligt. Ja, så här. Jag full fart här. Full fart här, ja. Nej. Vi får se, de ska vi filma. Butikerna, det är mycket fint här. Godis. Godis, ja. Fin butik där, fin affär. Hej, jag sa det grannen som är ute och går. Hej. Jag filmade till YouTube igen. Så fint det var idag. Ah, vad hemskt, vad synd att jag inte var sminkad då. Jag är inte sminkad, vem sminkad och du? Barnfilm. Nej, jag säger det. Va? Barnfilm ska vi titta på. Ja, ja. Ha, hur är det med dig då? Det är bra, det går fint med dig också nu. Det går bra. Kör på YouTube då, så du kan se det ikväll på Samsung Music Show på ja, YouTube. Ja, men det var jag fick i brevlådan för ett tag sedan. Ja, någonting. Får se på det ikväll. Får se på det sen. Ska jag kolla? Vad tycker du om livet ellers då? Det var bra. Vad är din önske på detta året? Den önskning det här året är att få en större lägenhet. Aha. En trea vill jag ha, sa Adrian, för ett eget rum. Ja, sån ja. Det hoppas jag. Hur gammal är Adrian nu då? Han blir 3 juni. Han är stor pojk nu. Ja. Det går fort. Okej, hej då. Hej då. Nej. Det här blir nog läcka ut, ja. Ska vi snacka med chefen själv, tänker jag. Det är mycket fint i affären, vad det vi ska se på, ja. Godis och alla vägen nu. Tidningar. Alla vägen. Tidningar alla vägen. Choklad. Då är chefen. Ja, jag menar så. Då är invigning idag ju. Tar det inte ut. Hej bye. Hej. Grattis med en ny affär. Tack du. Nej. Vad ska det bli av det här? Har jag sagt att det ska det vara Sveriges finaste affär, menar du? Ja, det. Ja, jag tror det. Jag skulle vilja påstå att det är det. Ja, jag tror det. Ja. Ja. Är du i Stockholm egentligen du? Nej, jag bor i Karlstad i alla fall. Ja. Ja, så att vi har hållit på hela året här nu och byggt den här butiken. Jag vet det, du är en trivlig man du som ja. Hittar på något sånt smart. Ja, det är nya, jag är med i en kedja som heter Direkten. Jaha, Direkten. Så att det är det nya konceptet som vi har i Direkten då. Ja, jag förstår, nu kommer han och så. Ja, ta en ny koncept, ja. Ja. Här kommer ungdomarna, ska de ha godis. Ja, hur många affärer har du där i den kedjan då? 311 butiker. Vad sa du? 311 butiker. I hela Sverige alltså? Ja. Jaha, det måste jag reklamera säkert på, tror jag. Ja, det är från topp till tå. Ja, det måste jag göra säkert. Ja. Men då går jag vidare och reklamerar och ser så du får säkert reklam. Du kommer tillbaks. Du är välkommen. Men sen, ja det går. Jag kan ta ett par minuter till här. Ja. Vad är det går mest av när du får en sån affär? Vad säljer du mest? Ja, vi säljer mycket godis och dricka och sen har vi mycket spel och vi har tjänster och vi har lite livs och så att det går utav allting. Mm. Ja, så att det är full rulle. Vad är det du önskar på framtiden? Nöjda och glada kunder. Okej, okay, tack. Mm. Jag går vidare till dig. Gör det. Ja. Tack. Det kommer en glad kund där. Ja. Sen han såg glad ut. Hej. Hej. Får du filma lite grann? Ja. Vad tycker du om affärerna? Jo, det är bra. Vad ska du köpa några? Just nu står jag och väntar på Alexandra som jobbar här. Ja, det är hon där. Hon jämte sig bak i dag. Där kommer hon. Där kommer Alexandra. Hej Alexandra. Hej. Hej med dig, Ola. Hej. Hej. Du, vad trivs du? Trivs du bara i affären här? Jo, jag trivs jättebra. Du är trevligt. Du kan börja jobba då kanske. Jag har jobbat här. Ja, visst har du det. Ja, nu kommer jag ihåg det. Ja, jajamän. Det var med. Ja. Okej, lycka till. Ja, tack så mycket. Alexandra, jag har gått. Ska vi se, här finns det mycket saker här att titta på. Titta på, det är invigning så folk blir lite förvirrade. Här är mycket kola, det ska vi inte reklamera så mycket med. Havregryn har vi tagit för. Knäckebröd, smörgås, tårta. Ja, jag kör där på ett program det här. Så släpper man se så mycket. Wow, ja.
Ful mat. Det finns mycket här. Det finns mycket här. Det är en fin affär du har fått här nu. Ja, det blir fint. Jag får filma på väg ut igen kanske. Ska träffa han pricken. Vad heter han kamraten som står ute där? Vem? Kåren. Ja, Pelle. Pelle, han som står ute. Ja. Ja, han ska ju ta en intervju. Ja, du får göra det. Så fan. Vi ska intervjua Pelle, han är en riktig prickar med sig, en fin man. Han står ute, han ska ta hand till slut. Ska bara se vad vi har i affären här. Det är därför jag kom hit med för att se vad vi har här. Han erbjuder kunden för någonting. Det kan jag vända se när vi ser ju själva det finns någonting här. Men det viktigaste att var ju spelen, och det var därför vi kom in egentligen. Vi måste gå tillbaka sen och se på om vi spelar här. Om vi spelar här. Det var väl nog det här är en spel. Spelbutiken, som här ser vi återigen då. Väljer jag att sitta kvar. Ja, det är klart han. Han flyttar kanske inte. Ja, okej. Får vi se om du vinner någonting då? Det är spännande. Ja, det blir spännande. Ja, nu är det spännande så. Ja, det kan vara att vi visar för mycket, för mycket skatt kanske. Nu ska vi in här. Vann du någonting? Nej. Ja? Nej. Ingenting nej? Inte på den, nej. Ska vi se den nu? Ja, det kan vara. Nej då. Spelar du mycket här kanske? Nej. Nej. Lite grann väl? Mycket, ja. Ibland nu kommer jag köpa lite keno och sånt. Ja, ja, det är en fin affär det här. Ja. Ska vi? Hej Peter. Nej, jag tar den. Ja, nej, tack. Han ser sig. Där har vi Manja. Sitter Ralf här då? Kunde du tänkt dig också... Vart sitter Ralf då? Han sitter här där borta. Han sitter och väntar på dig. Där sitter han, ja. Jo, jo. Han sitter och väntar på mig. Får se om du kan göra en sån uppvisning här. Arne, du satt ut mig på... Ja, vi har vik... Kan du göra en liten uppvisning här? Får se. Jag sätter mig här. På den här uppvisningen. Va? En fot, så får jag ett ben. För ett ben? Ja. Kom igen. Ja. Stå till då. Där ja. Ja, fint. Ja, bra. Där kan du. Där är du. Samson! Samson! Nu skriker du på Samson här. Hej grabben, är du här och du? Jag står och väntar på bättre tider här. Ja, du får vänta länge. Ja, tror du? Du får vänta 5 år till. Varför tror du? Ja, det är ingen som vet det. Nej. Och det blir bättre tid imorgon, tänker jag. Ja, det tror jag. Ska vi se, här har vi en man som vi känner här. Är det travtipsar du satsar på idag? Travtipsar? Han är inte så intresserad av pratar, nej. Nej. Vi får snacka med mannen som väntar på mig utanpå. Pelle tänker han väntar. Pelle väntar. Vad har vi? Det har vi mannen. Nu jobbar du hopp, Pelle. Nej, jag är så. Fin musik du har idag. Dansmusik. Så var det roligt. Ska du ut och dansa ikväll eller? Det är svårt. Ja, det klarar du väl. Har du sålt någon kola? Ja. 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 Du måste vara den trevligaste man i hela Arvika, du tänker. Det vet du. Vad tror du? Kan jag ta en tur med dig? Vad ska vi säga när Kenneth? Ja. Han kan ta en med mig. Jag säger han är den trevligaste man i hela Arvika, Kenneth. Jag tar 2 stycken. Ja, tror jag. Ja, tror jag. Det är riktigt. Nu går det en. Den har jag lånat sen. Ja, men då svarar du. Sen han kommer in. Vad får du slutsa till med? Ja. Ja, de är hårda på det. 350 kronor, tror jag. Det är tolv. Det får du betala
Okej, Pelle, då slutar jag med dig då. Så tack för tack. Tack så mycket.